Vi har precis kommit till Grekland. Flygresan gick jättebra och nu så är vi framme i Rhodos. Jag hade faktiskt inte så höga förväntningar och därför tror jag att jag är väldigt nöjd. Det är jättefint hotell, det är jättefint rum, det är stort, det är, havet är jättenära, vi har jättefina pooler. Det här känns jättebra. Nu tänkte jag i alla fall, vad ska vi göra nu? Äta någonting, vi är ganska hungriga. Sen så tänkte vi nog bada på en gång tror jag, det är väldigt varmt. Men vi ska ju självklart få se hotellrummet först. Kommer inte in. Hola! Så här ser då badrummet ut. Väldigt fint och fräscht om ni frågar mig. Så har vi badkar. Och här står Andreas och smörjer sig. Här har vi packat upp lite. Här är vår stora dubbelsäng. Badrockar och tofflor. Och tv om man vill. Och så har vi ju balkongen. Så. Tillbaka på hotellrummet och snart så ska vi gå ut och gå en strandpromenad och köpa lite på supermarket så att vi har lite saker här på hotellrummet också. Idag så har vi hängt mest vid poolen, vi har gått till stranden, vi har inte varit här så himla länge. Men i alla fall, stranden var väldigt fin men jobbig, det var jättemycket vågor och vi gjorde lite fel när vi bokade det här hotellet. Det är inte sandstrand utan det är klipperstenstrand. Och stenarna är liksom inte bara på stranden utan de är även i vattnet. Så att det är väldigt jobbigt att bada i havet. Men vi får väl stå ut. Vi ska kolla om det finns någon annan strand man kan åka till här också som kanske har sandstrand. I alla fall, vi åt nyss. Det var asiatisk buffé idag. Det var jättegott. Jag åt dock grönsaker, tzatziki och potatis. Och så åt vi efterrätt. Ja. Men det är väl så den här dagen har sett ut liksom. Nu blir det bara ta det lugnt. Cool, så här, helt. Kolla horisonten. Jättefint. Aj. Imorgon har vi vaknat här i Rhodos och vi vaknade upp med inte så roliga nyheter. Det har tydligen varit en jordbävning här i natt klockan 1:30. Inte i Rhodos då utan det var mest vid Turkiet men det skakade också några grekiska öar och de hade bland annat evakuerat Rhodos flygplats. Så det känns väl lite sådär. Men det... Ja. Men det är väl sånt man får räkna med när man är utomlands liksom. Det är inte riktigt som Sverige. Nu ska vi i alla fall gå och äta frukost.
på er. Det är tredje dagen här nu i Rhodos och nu så ska vi åka till Farikari-stranden. Vi ska möta upp Amanda som är min brorsas ex. Hon är liksom nära familjemedlem och sådär och hon är också här i Ixia med oss. Så vi ska åka och möta upp henne. Helt enkelt. Ja. Ja. Okej. Okay. Det är lite ketchup. Ketchup. Jag känner dig inte. Åh, det är lite mörkt. Är det skönt här i Grekland? Ja, det är. Var det bra att åka hit? Ja. Hur var kunde inte bli det till Falleraki då? Helt klart. Nu så är vi i Gamla stan i Rhodos. Det ska bli väldigt spännande att se hur det ser ut här. Idag så har vi tagit det lugnt. Vi har varit vid poolen, ätit lunch, ätit frukost och ja, tagit det lugnt. Och nu så är vi i Gamla stan och det ska bli så kul att se hur det ser ut här. Och lite shopping och allting. Nästa hojäg. Jag tar Jag vill gå här. Så här.
Grandmaster Palace. Andreas vill titta på kartan hela tiden. Jag måste gå på toa. Där, toalett. Där är en skylt. Toalett, ditåt. Är det fint här, Andreas? Ja, vad tycker du? Tycker det är jättefint. Tycker det är jättehäftigt. Känner du golvet? Märker du inte plattorna? Alltså det är exit, men vad sa det? Det gick fel. Mitt fel. Men det var ju du, man ska ju gå så. Nu fattade ju jag också. Var det så? Men du som skulle gå hit. Alltså gud, jag älskar det här. Det här. När det låter. Att det, alltså så här gamla. Det är skitgott. Wow. Пойдем. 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 Да, хорошо. Пойдем.